Hej Alexander Rödström, nu gjorde du 3 mål här och avgjorde mot Ago. 4-1 vann ni med. Känns det bra? Fantastiskt! Ja, ja. Vad har du lirat innan du kom till reklamserien? Kungshamn? Det är västkusten. Jaha, så att det är det som krävs för att lyckas i den här serien? Ja, Bohuslänsgrannet. Ja. Och TV4, de går från tåget nu. Vinner det här i år eller? Ja, jag tror det. Lite seg start, men nu är vi på gång igen. Ja, härligt. Tack så mycket. Tack.